vägen. Ta mark, så går vi höger senare. Gå inte förbi husen, utan håll er på, ta skydd från husen. Ja! De kommer runt hörnet! Kontakt! Hur ser det ut? Kontakt baksida! Kom hit då! Hoppa nu! Håll kvar, håll kvar! De ligger på med KSB här. KSB är borta. Okej. Du behöver inte korsa vägen. Korsa inte upp här. Jag har fattat. Jävlar. De kommer. Fick han. Vet inte de döda blåa. Fortsätt tryck på. Spana fort. Jag fick han som var här. Vi kan förflytta oss till nästa mellanvägg här. Vi håller här. För fan, vi springer upp där spanen är här. Äckligt här, så håller upp liksom. Spana ut fort! Det är precis där. Allt i ögonen hitåt. Spånen snett upp där. Hur är den upp här? Den är där området. Jag spånade där förut. Okej. Okay. Stopp gluggen! Kort sida! Nu kommer. En sitter på knä och har vinkel utåt. Ja, håll koll på dem, jag håller här nu. Vänta. Var sitter han? Precis. Brandstationen blåa! Runt hörn och sen typ 5 meter fram. Är någon som har spräng? Jag kan inte kasta den långt. Nej, men du behöver inte långt. Det är 3 meter så. Den här. Håll
den så. Nu är den live. Kastar du den så. Under det kastet såhär. Det är en impactgranat. Han är precis där. Kasta, kasta, kasta. Kasta! Det kan. Oh, sorry. Oh, det var två! KSP låg ner där. Precis riktat mot oss. Oh, den landade typ en meter framför honom. Längre bort eller nära? Nej, han är ute. Nu kommer gå. Försök att få dem hit. Oj, jävlar, han kommer den. Vapen upp på hörnet. Charlie, Charlie, kom in, Charlie. Är det en granat? Ner här! Eller vad fan är det? Köp! Skydda mig. Akta granaten där. Ja, jag går och spånar. Nu ska jag inte bygga granaten. Åh, oh, shit! Så. Bra. Bra, bra. Hur många framåt? Okänt. Antagligen 2-3. Bra. Thank you.
Han är nere. Han är nere, han är ute. Övervåningen! Kontakt! Klockan 12! Precis i skogskanten. Där! Typ halvvägs ner. Thank you.
Blå. Ja, jag är med. Jag tappat det. Ja, jag vet. Jag var lite förut av en kille högst upp. Bästa är... Ta honom, jag tänker. Oh my.
Har du bandage? Nej, tyvärr. Four, top on the... Ska vi ge upp och försöka rensa den? Hej! Okej. Kom nu så trycker du på betonghuset. Hey, stack up! Är han nere? Push in! Blå vid dörren. Håller dörren. Övervåningen uppfattat. Det finns en dörr här runt hörnet. Thank you.
Blå. Blå, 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 blå. Jag försökte viska till den nere. Jag tror det. Kommer efter upp. Nej. Rummet är tomt. Säkra balkongen. Balkongen är säkert.
Kontakt där nere! Kontakt därifrån. Mm-hmm.